hit och grattis till 3 poäng. Tack så jättemycket. Ja, hur var det där ute idag? Vad sa du? Hur var det där ute idag? Ja, riktigt, riktigt kul liksom, med hela inramningen och det här nya unga laget liksom, att få leda dem ut på planen. Nej, svårt att förklara. Ja, jag förstår det. Vi kan återkomma till lagkaptensrollen, men matchen då i sig, hur upplevde du den? Vi gör försett rätt väldigt bra. Vi spelar inte så typiskt Bayern kan jag tycka, utan vi går lite mer bakom och försöker hitta bakom dem. Och sen tappar vi det där 15 minuter inför andra halvlek, men sen i andra halvlek är det totalt dominant från vår sida. Vad tror du att det beror på att ni tappade det där? Jag tycker att vi hamnade lite fel i pressen kan jag tycka. Vi gjorde lite det vi inte skulle göra liksom, och sen korrigerade vi halvtid och satsen var perfekt. Starkt att komma ut så i andra sen. Men du, den här lagkaptensrollen nu då. Nu var ju första riktiga matchen kan man ju säga som utnämnd lagkapten. Ta sig igenom den här dagen liksom. Det är ändå en speciell dag. Ny då lagkapten, utnämnd, framröstad av spelarna. Hur har dagen varit skulle du säga? Ja, väldigt kul liksom. Det är det här man har drömt om liksom, att få vara lagkapten i ett lag som Hammarby liksom, som jag har växt upp med. Ja, svårt att förklara liksom. Det är väldigt goda känslor också. Vad är viktigast som lagkapten skulle du säga utifrån ditt perspektiv? Ja, det gäller att leda laget på bästa möjliga sätt och vara mig själv liksom. Jag tror inte jag skulle vara kapten om jag inte var mig själv. Jag tror jag har de grabbarna i laget, deras respekt. Så det är det det handlar om, att få alla trivas i gruppen. Och föregå med gott exempel på planen också såklart. Men nu kommer vi till den här lite elefanten i rummet. Varför har det tagit så lång tid med kontraktet? Det kan ju inte vara för det du gör på planen i alla fall. Nej, det har varit lite fram och tillbaka liksom. Det har inte varit så här några hard feelings eller så. Jag har varit lagkapten hela försäsongen. Men det var ingen stress direkt från början liksom. Som Jesper sa i media att jag har kontrakt året ut, så var jag inte stressad på det sättet liksom. När han fick klart med alla andra så var det, då blev det riktigt intensiva med mig. Och då kan jag tycka att det gick ändå fort. Har de varit för snåla? Nej. Ja, men någonting är det ju ändå, Vissara. Det är ju inte... Nej, det du är har sagt så. Att du trivs bra, du leder laget, du är poängkung, du är hammarbyare. För mig, det måste bara vara att de har för snåla. Men om det var så kanske han inte står här och säger det. Ingen kommentar på det, men nej, jag tycker inte de har varit snåla så, utan jag tycker vi har hittat en bra deal mellan oss och alla parter är nöjda. De är jättenöjda, jag är jättenöjd, så det är perfekt för alla. Har det funnits lite andra alternativ för dig? Har du varit sugen på att sticka iväg en runda till? Nej, mitt fulla fokus har varit bara på Hammarby. Liksom. Det är här jag har velat vara och det är här jag vill vara. Och nu då, framöver, när ni är igång, nu kan ni börja blicka framåt istället för att lägga fokus på det här bakåt. Vad känner du inför säsongen? Ja, nu kommer det några matcher som är riktigt tuffa. Vi börjar nu med nästa. Häcken borta, AIK borta. Så man kan inte tänka längre fram än så liksom. Det är Häcken, regerande mästarna. Så vi kommer ha fullt upp med dem nu den här veckan. Jag var här igår när Djurgården spelade och jag sen stod och pratade lite om planen, att den är lite annorlunda. Känns lite långsamma, lite mer vanligt, likt vanligt gräs. Har du samma känsla eller tycker du att den är precis lika snabb som innan? Nej, den är inte lika snabb. Den andra var... Men är det här bättre? Du blir ju äldre också, så du blir det snabbare. Blir ju fler dueller, går lite trögare. Jag tycker skillnaden blir när man driver bollen, att bollen kan hamna lite snett. Jag tror det kommer vara mer problem för de som är de här emot den spelarna. Jag tror de kommer ha mer problem med de här som mig, som är mer passa och, liksom, och på det sättet. Så, men jag ska inte klaga. Jag tycker vi har en fantastisk arena, men låt det vara vad som helst på gräs, för gräs. Vi kör på det. Tycker du om att vara i fjällen? För jag sa att du fick skidor. Åker du skidor? Jag får väl åka dit nu. Vänta till säsongen över tror jag. Exakt, ja. Men du, de här lammande tröjorna ni har på er. Vad är det för någonting? Vi är ikoner, stilikoner. Det är nya moderna färgerna. Det liksom. Känns bra att gå ut sådär. Nej, jag är jättenöjd, jag ska inte klaga. Stil, Axel. Jag tycker de är jättefina. Axel är ju old school, så han ska inte säga något. Så är det absolut. Cykeltävling tror jag det var när jag såg den. Ja, du får... Får köpa vidare. Du vet ju hur det är när du kommer hit, eller hur? Du vet vad du får på honom. Det var kärlek. Ja, det. Vi hade ju Jesper Jansson här inför. Vi pratade en hel del om truppen, om sammansättningen, spelare in och ut. Hur tycker du att ni har landat i den delen? Nej, vi har en väldigt fin grupp. Väldigt... Alltså en, hur ska man kalla det? En snäll grupp.
men ändå som i halvtid det var, vi skällde ut lite varandra också, så jag gillar att vi har det också liksom, att man kan ju säga saker till varandra men ändå tar på ett bra sätt. Men många unga lyssnar, väldigt duktiga, ambitiösa, så jag har inget klag, utan det är väldigt kul att gå till träningen varje dag. Det såg man ju mot derby mot AIK, det var ju ett annat Hammarby än vad man har sett förut. Då var det liksom ni som brukar stå och säga att men vi är bättre i spelet, vi är bättre så här. Nu var det bam, tacklingar, fightas, jobba ända fram och så vinst. Det kändes som att det har hänt någonting på något sätt ändå. Nej, det var ju det jag sa inför den matchen liksom, att jag är trött på det här. Förra året varje derby så var vi bättre motståndare, men vann inte ett enda derby liksom. Jag tar alla dagar i veckan och spelar dåligt och vinna liksom. Det är, nu går det ut på att vinna bara, inget annat. Hur bra är du i år kontra i fjol? Hur bra är du i år jämfört med i fjol? För då var det väldigt bra. Jag hoppas att jag är bättre. Jag hoppas, det är målsättningen. Alltid var bättre året innan. Vad säger du till spelarna nu då när du går ner som lagkapten efter en sån här seger? Nej, jag är definitivt väldigt stolt. Speciellt efter hur vi avslutade första halvlek och sen hur vi kliver ut i andra. Man visar på att vi är en stark grupp och bra mentalitet. Så jag är väldigt stolt. Mm. Grattis till 3 poäng. Du får gå ner till grabbarna och köra pep talk där nere. Eller segertalk, vad säger man? Jag vet inte vad du vill säga, men nej, det blir säkert bra. Han vet vad han ska göra. Absolut. Ta det lugnt med skidorna i alla fall. Åk inte sista åket. Skippa alltid sista åket. Tack för att du kom hit. Tack. Nu så